Och i värmen så är det många som tycker att det är trevligt att ta en öl eller ett glas vin i båten. Men 2010 då kom lagen som satte stopp för att dricka alkohol på sjön och promillegränsen den blev densamma som för bil. Alltså 0,2 istället mot 1,0 som det var tidigare då. Och trots att det har gått 8 år så är det här någonting som varje sommar diskuteras friskt. Med mig har jag Jim Hussell från aktionsgruppen Båtfolket och han tycker att den här lagen behöver förändras och att promillegränsen ska vara högre. Jim, varför tycker du att man ska dricka alkohol när man kör båt? Ja, i så fall kan man fråga sig om man ska dricka alkohol överhuvudtaget. Båtfolket har ju överskådlig tid alltid haft ett ansvarsfullt beteende och de som super till då på riktigt och är farliga, de gör det oavsett promillegränser och lagar. Och den tidigare sjöfyllelagen som vi hade var fullt tillräcklig. Det är en promille faktiskt var ett tak, det var en ansvarslag. Så att man sa att det var någon automatisk rättighet att dricka upp till en promille. Den här nya 0,2-lagen då har ju då tillkommit utan stöd i vetenskap eller statistik. Och även under remissrunderna så avslog det lagförslaget av så gott som alla remissinstanser, inklusive sakkunniga, jurister och även polisen. Och så det intressanta med den här lagen egentligen att i själva verket är en vad politiker kallar populärt för signallag. Det är alltså en ren uppfostringslag. För nu då på 9:e året då så visar inga utvärderingar då från Brå eller Transportstyrelsen eller Sjörättsinstitutet eller privata undersökningar att lagen har haft någon som helst effekt för sjösäkerheten. Utan den har skapat irritation, sysselsättning och kustbevakningen och mindre båtintresse. Mm. Så att den stora minskningen av olyckor skedde fram till år 2000. Och sen det enda de här typerna av lagar åstadkommer egentligen missnöje, mindre respekt för rättssamhället och att det gör det politikerförakt och det är allvarligt tycker vi. Men vill du då att man ska gå tillbaka till den här 1,0-gränsen som var tidigare eller har du en annan lösning? Ja, det var ju en ansvarslag då så att det är inte så enkelt att säga att det var 1,0. Samma lag har man i Finland fortfarande då. Jag tyckte att en lagskärpning som var bra det är att polis och kustbevakning kunde på en lägre grad av misstanke undersöka båtar då. Och det tycker jag var den enda bra delen av den här lagen. Annars tycker jag att man kan göra en formell utvärdering och anpassa lagen enligt vetenskap, empiri och omvärlden. Det är ju faktiskt så att sjötrafiken inom IMO har 0,8, Norge har 0,8, Finland har samma lag som vi hade förut. Danmark har ingen gräns för vanliga båtar och 0,5 för höghastighetsbåtar. Vi är ensamma i världen har 0,2 för båtliv. Mm. Med oss har vi också socialdemokraten Petter Löberg som sitter i justitieutskottet. Petter, vad tänker du om det här Jim Hussell säger? Han menar att det här är en uppfostringslag. Ja, så kan man ju se det och det är ju så med väldigt många av våra lagar att de är ju normerande om man ska använda konstiga ord. Det innebär att samhället signalerar på det här viset om man tycker det är lämpligt eller inte. Och i det här fallet är det att man har samma promillegräns för att framföra ett tungt fordon på havet som det är att framföra ett fordon på landtrafiken. Och för mig är det helt rimligt. Om du tar det norska exempel som Jim tar upp här så 0,8 då. Ja, det kräver ju att man häller i sig motsvarande 4 öl om man är en man i 90-kilosklassen. Och att ens tänka tanken att i en sån komplex miljö som havet eller en småbåtshamn framföra en stor segelbåt när man har druckit 4 bärs, det är ju helt orimligt. Så att det finns, man kan inte säga att man är en bättre båtförare om man har druckit 4 bärs än när man har håller sig nykter. Man ska vara nykter till sjön och det är inga konstigheter. Och det tror jag dessutom att det har blivit en sån effekt. Kustbevakningen rapporterar ju att de upplever att det är betydligt mindre fylleri på havet. Jag har 50 års erfarenhet från att ha varit på vid kusten och varit på havet hela mitt liv. Och jag upplever också, men jag delar Jims uppfattning att alla lagar ska utvärderas. Man ska titta på om de har den effekten. Man ska se att det inte bara handlar om tyckande och smak eller vad man nu känner. Utan man ska ta reda på om det här har varit bra och så ska man utvärdera det. Och det har man också tagit beslut om i riksdagen. Så det är inte det några konstigheter. Det ska man göra med alla lagar här. Jim Hussell, vad tänker du om det som Petter Löberg säger här?
Ja, det är ju bra att riksdagen har tagit det beslutet. Sen har ju nuvarande regering inte gjort någonting åt saken. Och jag tyckte Peter sa nyckelordet här att kustbevakningen då som är part i lagen i mitt uttryckt upplever att det har blivit mindre sjöfylleri, och det är ju inte sant. Men det är klart att om du förbjuder orangea flytvästar, sätter in världens övervakningsapparat och höga böter motsvarande misshandel, det är klart att folk slutar använda orangea flytvästar. Frågan är ju, har lagen haft någon betydelse för sjösäkerheten? Och det har den inte. Det finns ingenting som tyder på det. Och det är ändå det som räknas i sammanhanget. Men Jim, man skulle ju kunna ändå tänka sig att man kör bättre båt om man inte har druckit alkohol. Är alkoholen, eller rätten till att dricka alkohol på båten, är den viktigare än säkerheten skulle du säga? Absolut inte, utan det är ju så att det är stor skillnad på, för först att jämföra vägtrafik med båtliv, det är fullständigt barockt. Och det har ju till och med högsta domstolen fastställt att man ska, att det är inte jämförbart. Och det är ju helt olika när du rör dig på i vägtrafiken. Du rör dig i mycket, mycket höga hastigheter. Du möter fordon i 100 km i timmen. Det kanske alltså 200 km i timmen är relativ hastighetsskillnad. Det är stora öppna fjärdar. Båtliv är ju din semester, det är din avkoppling. Och det är inte alkohol per se, utan det är att du kanske vill dricka en pils eller dricka något glas vin vid sjökrogen och segla hem. Helt ofarligt. Så man, det har man kunnat göra i alla år. Det har funkat bra. Nu går det inte. Och framförallt inte i områden typ Stockholm där kustbevakningen ligger och hårdbevakar varenda begivenhet som är, och det gör att båtintresset minskar och folk blir förbannade på detta, och det är vi är förbannade på den här lagen. Petter Löfberg, vad tänker du kring det här? Är det verkligen rimligt att ha samma regler ute till havs eller på sjön som man har i biltrafiken där det är mycket mer trafik? Ja, alltså definitivt. Och jag håller inte med Jim överhuvudtaget. Havet är en oerhört komplex trafikmiljö med helt andra förutsättningar än vad som finns på land. Jag kan säga så här bara som en jämförelse. Om du jämför pulsen på någon som ska lägga till i Smögens hamn, i en småbåtshamn, med någon som ska parkera på ICA Maxi, så tror jag att pulsen faktiskt för de allra, allra flesta känns högre, eller är högre när man ska lägga till. Därför att det är en komplex miljö. Avdrivning, vind, andra trafikanter, saker som händer. Och havet är inte en lekplats. Det är en fantastisk plats för rekreation och fritid, men under ansvar som på alla andra ställen. Jag vill definitivt markera och säga att havet är inte en okomplicerad trafikmiljö, utan där kan det hända saker och ting. Och det kan alla som jobbar med sjöräddningsfrågor bevisa åtskilliga exempel på, och inte minst där alkoholen har varit inblandad i olika typer av olyckor. Sen händer det inte så många olyckor rent numerärt beroende på att jämfört med trafikrörelserna till lands, men vi har ju jobbat med trafiksäkerhetsfrågor och rattonykterhet på land under oerhört lång tid, och det har gett en enorm bra effekt. Det är färre skadade döda trafiken än någonsin i Sverige idag. Och vi hoppas väl att vi alla kan dela visionen om att vi vill ha ett säkrare hav, en sjö, säkrare sjö och båtliv, och inte ett båtliv där människor dricker 4 bärs och sen så ska dra iväg ut till en holme eller lägga till en småbåtshamn. Det är inte den typen av sjöliv som jag tror att folk vill ha egentligen. Mm. Utan man kan gärna ta en bärs och man kan gärna gå in i hamnkrogarna och njuta av det fantastiska Bohuslän eller Halland. Men om du har druckit så får du lämna båten i hamn. Punkt slut. Jim Husell, kort bara. Vad vill du svara Petter Löfberg? Jag delar uppfattningen att det ska vara ett säkert båtliv. Och vi är ju nere på så låga olycksmängder så att det är snart tillfälligheter som avgör om det händer en olycka eller inte. Jag tycker det är konstigt att jag har 2 tillsynsmyndigheter i havet. Jag har en på land. Jag har blåst 3 gånger på havet. Aldrig någonsin på land med 48 år som körkort, och jag vill hävda att vi båtägare skötte det här alldeles utmärkt innan vi fick den här uppfostringslagen i ansiktet. Det får vara de sista orden för den här debatten. Jag tackar Petter Löfberg och Jim Husell för det. Tack! Tack!